Jag heter Linnea Antonsson och går på SRG 12 Kungsbacka. Jag heter Erika och jag går på SRG 12 i Kungsbacka. Jag har tränat och intalat mig själv att inte sätta för mycket press på mig och absolut inte på hästen. Jag har försökt spendera så mycket tid som möjligt i stallet och försökt rida många olika hästar och tränat på mina svagheter och på hästens svagheter. Och även kollat på Malins och Peders tips på YouTube. Har jag kollat på. Den enda förväntningen jag har är att ha roligt. Förväntningar? Jag har väl inga riktiga förväntningar. Så bara det att jag får rida för Malin och Peder är en väldigt stor grej. Malin för mig är en stor förebild och även en riktigt duktig ryttarinna inom hästsporten tycker jag. Det är hon som har fått ridsporten att komma ut mer i media. Det är en väldigt stor förebild för mig. Jag tycker att han är jättebra och jag hade jättegärna velat vara i hans skor. Så ja. Han är också en stor förebild och han är också väldigt duktig. Nej, det är det väl inte. Jag hade tyckt att det var lite kul om de kanske gick igenom lite mer grunderna, det där med att ha hästen framför för skänken. För jag tror att det är väldigt många som kanske glömmer det nu i tiden. Det är ett ganska stort problem tror jag. Så det hade varit kul om de kunde gå igenom det så att man... Ja. Nej, jag hoppas bara vara roligt och det tror jag kommer få. Jag hade såklart velat vara på samma nivå som Malin och Peder, men i dagsläget så är det väl att bli så bra som möjligt. Få så mycket erfarenhet som jag bara kan. Ja, jag vill komma så långt som möjligt. Och, Vårt mål är att förmedla lite av vår kunskap och erfarenhet som vi har till alla som är på väg upp. Och försöka få alla som är här att förstå hur, visserligen hur svårt det är, men det tror jag de flesta vet. Men också att man kan göra saker lite enklare för sig själv. Det är svårt att säga att alla har samma brister. Det är ju, ofta så har vi ju olika brister allihop. Det är ju samma med mig och Peder. Vi har ju våra brister vi också, fast det är kanske inte exakt samma. Så det är ju, ridning är ju en sport. Jag fyller 40 år om ett halvår och jag lär mig fortfarande. Så man kan aldrig bli fullärd och det finns väldigt mycket att lära när man bara är 17 år. Ja, det var en bra fråga. Det tror jag att ni kan svara bättre på faktiskt. Jag ser ju mycket på stora tävlingar. Och där kan man också få möjlighet att se yngre ryttare i de olika länderna. Jag tror att vi håller oss ganska bra, ganska högt uppe bland unga ryttare. Vi har många duktiga. Det är helheten man vill åt och det handlar ju inte bara om att vara en duktig ryttare utan att kunna skaffa fram bra hästar och så vidare. Men jag tycker att vi står oss ganska bra. Vi är ett ganska litet land jämfört med Tyskland och Frankrike och så vidare. Men jag tycker att vi står oss rätt så bra.
hoppas att vi kan ge dem ett prov på övningar som jag tycker är bra och att man inte behöver göra det för svårt när man tränar. Det är viktigare att ha lite enklare övningar men göra det noggrant och få till det på rätt sätt än att hoppa höga hinder eller träna för svårt. Utan det är viktigare att hålla kvaliteten i arbetet. Det kändes bra, fast jag tyckte väl att jag kunde göra en bättre insats, men jag är väldigt nöjd av hästen. Det kändes riktigt bra, det gick bättre än vad jag trodde det skulle göra. Det var riktigt kul. Alla tips jag fått från Malin och Peder, att jag ska ha lite kortare tyglar och försöka ha lättare sitt. För det första, känslan att det gick så himla bra och jag ska ha kvar den och tänka på det. Och sen allt bra Malin och Peder sa.